Okay, alltså det här kommer bli sick. Det här kommer bli fucking sick, alltså gott folk. Alltså ni fattar inte hur sjukt det kommer. Det här kommer vara årets challenge. Jag kommer vinna guldtuben 2K17, okej? Okay? Ja, men hur läggs man som Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten myra idag. Idag ska vi köra en CSGO challenge och det är inte vilken CSGO challenge som helst. Idag ska vi försöka få 50 kills och får vi inte 50 kills på en deathmatch så måste jag göra 50 armhävningar. Men det blir is ändå, så det är fan, det är lungan. Jag vinner ändå, det är lungan. Okej, Dust 2, jag vet inte riktigt om den har startat eller inte, men ja. Ja, dra fram skärmen, shit, jag har redan hållit på i 30 sekunder, shit, min mic. Okej, jag har hållit på i 30 sekunder så vi får snabba oss lite på det. Vi måste höja ljudet. Så här, nu är vi inne, gott folk. Jag får köra med vilket vapen jag vill. Jag ska få 50 kills, det är det. Nu har jag typ tappat en minut här redan, så det är inte nice. Så där, nu behöver vi bara 49 till. Det är lungan, det hinner vi. Jag bara säger att den här kniv jag håller just nu, en Huntsman Knife Slaughter Field eller Star Trek, har jag en giveaway på just nu. Så jag har en giveaway på den, om ni inte hörde vad jag sa, för jag snackade lite otroligt. Fan, helvete. Så om ni är med i giveawayn så är det bara att klicka på länken i beskrivningen där det står typ så här deltar du till giveawayn eller någonting. Vem? Jag blev beskjuten. Va? Vart är han? Oho, wrecked mate. Okej, så det kan bli svårt. Ja, okej. Okay. Nej, det blir lätt. Alltså, kolla, det är enkelt. Jag noscopar alla liksom. Jag är med face liksom. Där dog jag. Men vart är han som skjuter mig då? Aha, där. Jag kommer självklart visa när jag gör armhävningar om ni inte trodde det. Fan, jag kollade på min kanal precis. Det var ett tag sedan jag la upp en deathmatch alltså. Så jag kände bara, mina förra CSGO challenge, alltså jag la upp, alltså såhär, på deathmatch, var så jävla tråkiga. Det var typ såhär bara, spela med dual Beretta, så inget ljud och såhär man bara, men liksom, kommer något nytt, Samuel, hallå? Det är fucking 2016. Jag bara, jag vet. Jag vet inte om någon har gjort det här. Någon kanske har gjort det här. Men, ja, då får jag väl var lite fanboy eller vad man fan säger. Yes, så ni får gärna lämna like på videon. Alltså shit, ni är fett bra på att likea mina videos. Alltså ni är fucking kings alltså. Likea den här videon också så vore det bananas. Jag har 10 kills, jag blev 40 till. Alltså det här. Alltså nu chokar vi här då. Jag har inte lirat. Det här är mitt. Jag körde en deathmatch innan på 5 minuter. Det är enda jag lirat. Och det var typ en halvtimme sedan, om inte mer, 40 minuter sedan. Så det är allt jag lirat idag. Sen är det bara ingenting liksom. Snälla, då, tackar. Alltså jag gillar verkligen den här kniven, alltså den är riktigt nice. Så det är, given är slut om typ 2-3 dagar, så ni måste skynda er alltså. Jag la upp en giveaway video om den, eller en, ja, sen knife giveaway. Så, och då höll den på i en vecka. Men nu har den hållit på i några dagar, så det är inte. Åh, nej! Nej, men hallå där. Så det är inte så mycket kvar. Men jag ligger i alla fall etta mitt lag. Och det är nice. Så ja. Alltid går att flasha kniven hela tiden. Det är vad jag gör. Vi måste ta det här, känner jag. Jag orkar inte göra armhävningar. Jag har redan gymmat idag liksom. Det räcker liksom. Hallå. Okej, okay, nu där måste jag klippa bort. Där måste jag klippa bort. Okay. Där ja. Vart är nästa då? De är på långa. Jag lovar. Men va? Nu jagar jag precis. Sådär. Flasha kniven. 18, nej, alltså vi måste seriöst snabba oss på. Men vi har haft en minut mindre. Det är fucking inte fair alltså. Det där var träff, det såg alla. Bra där, Samuel. Där, så ska det se ut. Kom då, nej. Jo, där var han. Yes. Åh, visst. Hoppar och tar mig i luften alltså. Det är ju också liksom. Tja! Tja! Nej, vad snyggt det var om jag fick han. Nej, inte riktigt, för jag choker ju dicken alltså. Okej, vänta, vi är 25. Alltså, ja, det går faktiskt. Vi kan faktiskt göra det, men. Tack. 50 kills. Alltså, jag brukar faktiskt inte få det. Det är fan mycket, alltså. Då lär man ju lätt komma ett, alltså. Pika då. Tack. En till då. Nej, då ska man choka då. Där har vi han. En till. En till då. Han är min. Sådär ja. Nej. Åh, vi fick han i alla fall. Okej, vi är 31. Det här är bra. Det är bara med AP nu dock, men vad fan, YOLO. Här är det as-chill. Bara springa ut med av och till. Fan, okej. Det här kan vi göra. 16 kills. 16 kills behöver vi. 15. Kom igen då, några till. Jag, alltså, tror ni på mig eller? Jag tror på mig själv liksom. Hashtag believe. Vart blir jag ens skjuten ifrån? Där har vi en. Här har vi en till som inte vill visa sig. Nähä, okej. Där har vi en. Han är död. Det är lungan, boys. En grills. Ja då. Nej, han hoppar och sköt mig. Alltså min axel, alltså det är så jävla typ. Det är typ fett ont. Shit, alltså se nu.
Överlägset, jag ligger mot de andra alltså. Ja, 10 kills, 10 kills på 2 minuter, det kan vi lätt få. Lätt. Snäll. Ja, nu kör vi, nu kör. Nej, nej, okej, 1.30 kvar, vi behöver 9 kills. Okej, ja, det luktar fan lite GG alltså. Nej. Där ja. Nej. Du är ju där. Så där ja. Pika då. Åh, vi behöver 4 till. Där har vi. En minut. Och där igen. Ha, där har vi. Det här är så lätt. Vi har vunnit där. Vi behöver 3 kills. Det lär vi få alltså. Men då får de bra. Nej, jag kanske inte får det. Helt. Nej. Alltså det är så close. Det där är bullshit. Vart är de? Nej, jag kommer inte hinna. Jag behöver två kills. Är det här ett fucking skämt? En till. Men, nej. Seriöst. Nej. Jag behöver en till. Seriöst, en ifrån. Vad är oddsen att det ska hända? Alltså jag fattar faktiskt inte. Helt ärligt, det där är sjukt. Alltså jag hade det här. Det är bara att köra. Det är bara att köra armhävningar. Ja, för man kan inte träna i t-shirt så alltså, man måste ju fan ha ett linne. Så du får med ett sketet, skrynkligt linne. Men skitsamma, ditt linne, det funkar liksom. Så 50 armhävningar gott folk ska göra utan att stanna, utan någon vila. Eller jag vet inte. Kanske vila, jag har ingen aning. Jag vill bara säga att jag har träningsverk i båda armarna och bröst. Så det här kommer bli svårt. Men vi kör, okej. Kör vi, 3, 2, 1, tjo! Vi är på 43 stycken då. 43. Nej, fuck det, då kör vi bara. 48. 49. Sista då. Jag pallar inte. En till då. En till. Oh shit. Man fick fan bra pumpare ändå. Jävlar, jag brukar inte göra det med mig ner. Shit. Åh, det där kändes. Ja, gott folk. Så där går det när man inte får 50 frallor på deathmatch. Men det var den här videon. Glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya. Subscribe och prenumerera samma sak. Glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya. Alltså subscriba. Och glöm inte att lämna en fet tumme upp om ni tyckte videon var bra. Och ja, det kan jag gärna testa den här challengen själva. Och kommentera i kommentarsfältet om ni klarar det inte. Och alltså alla kommer bara ljuga och bara klarar det, easy sample, det suger. Men jag tror inte på det. Det var för den här videon, hoppas vi gör den bra. Hej då.